den flygande veterinären. Greta har tagit guldfisken Guldis till veterinären för kontroll. Din fisk är frisk och trivs med sitt liv. Hon är hemskt söt. Vad bra, doktor Hamster. Hallå? Hej, doktor Hamster. Det här är herr Elefant. Pappa Elefant och hans familj är uppe i bergen och vandrar. Vi har hittat en sjuk ödla. Det är en gecko. Edvard kan allt om ödlor. Grabben har huvudet på skaft. Ja, jag kommer direkt. Åh, får vi följa med dit? Såklart. Kom då. Ska vi åka dit i en ambulans? Nej, bergen ligger alldeles för långt bort. Vi ska flyga i mitt flygplan. Åh, flygplan. Georg älskar flygplan. Hoppa ombord. Full fart och så lyft. Jag visste inte att du hade ett eget flygplan, doktor Hamster. Jojomän, den flygande veterinären. Det var för väl. Veterinären kommer. Ge mig lite plats. Här kommer veterinären. Var är den sjuka ödlan? Där är den. Stackars lilla krake. Men vad är det för fel med ödlan? Ja, den ligger visst upp och ner. Jag ska ta och vända på den. Så. Och så verkar ödlan vara frisk. Hurra! Får jag ett nödsamtal till? Hallå? Hallå? Morfar Gris här. Morfar Gris är ute på havet i sin båt. Det är Polly. Jag har en sjuk goja. Goja. Ja, jag kommer direkt. Titta, Polly! En flygande veterinär. Men var ska vi landa någonstans? Det är ett sjöflygplan, Greta. Vi kan landa här på vattnet. Wow! Hejsan! Greta! Georg! Hejsan, morfar! Vi flög hit så att Polly ska bli frisk nu. Hur länge har Polly varit sjuk? Ända sedan vi gav oss ut på båtturer. Aha, då vet jag vad det är för fel med Polly. Hon är sjösjuk. Kör in Polly till land igen. Ju förr desto bättre. Det ligger en ö där. Jättebra. Bättre, Polly? Ja, bättre, Polly. Hurra! Och nu är inte Polly en sjuk papegoja längre. Ett nödsamtal till. Hallå? Hallå? Pappa Gris här. Pappa Gris är på sitt kontor. Det sitter ankungar uppe på vårt tak. Ja, jag kommer direkt. Tack snäll att du kom. Ge lite plats. Doktor Hamster är här. Jo, fru Anka la sina ägg uppe på vårt tak. Och nu har ankungarna kläckts fram. Finns det någon som kan göra ett kvackande ljud? Ja! Jag är superbra på att kvacka. Greta, börja kvacka. Sen kommer ungarna att följa dig. Kvack, kvack, kvack! Kvack, kvack, kvack! Led dem bort till dammen, är du snäll, Greta. Okej. Jag är mamma Anka. Kvack! Och nu är ankungarna hemma hos sin mamma och pappa. Och allt tack vare mig. Hallå? Är det ytterligare ett nödsamtal? Ja, det är pappa Hamster. Middagen börjar kallna. Hej då! Hej då, doktor Hamster! Tack då! Inga problem! Sånt här tillhör vardagen för en flygande veterinär. Pelle Cowboy. Solen strålar från en blå himmel och Pelle har fått ett nytt indiantält. Här kommer Greta, Georg, Hasse Hund, Lena Lam och Vera Varg. Hejsan, Pelle! Howdy allihop! Välkomna till mitt cowboyläger. Jiha! Det är ett tält. Det är ett cowboyläger. Där cowboysarna sover på nätterna.
Tänker du sova där nu i natt? Nej. Det kan nog bli lite för läskigt. Men vi kan ju låtsas att det är natt nu. Men det är ju inte natt nu. Låtsas bara att solen är månen. Okej. Pelle, får vi vara cowboys också? Visst, ni kan bli mina ryttare. Är min lilla cowboy hungrig? Ja, om jag är mams. Det är så cowboys snackar. Vill ni cowboys och cowflickor ha någonting att äta också? Ja, gärna, mams. Så cowboys är alltid läge precis intill sina mammors kök. Nej, ni måste låtsas att huset inte står där. Det här är Vilda Västern. Vad är det? Jo, Vilda Västern är landet där cowboysen bor. Vad gör cowboys för något? Berättar historier, sjunger sånger och äter bönor. Bönsmörgåsar till allihopa! Hurra! Cowboys älskar smörgås med bönor. Ja, alla älskar smörgås med bönor. Ska vi sjunga en cowboysång? Kan du verkligen en riktig cowboysång? Japp! Jag har skrivit den själv och den går så här. För jag är en cowboy med stövlar och hatt, med ett ding och ett bong och ett bo. Bönor bang, bönor bong, bruna bönor binger i bonger i bang. Bönor bang, bönor bong, bruna bönor binger i bonger i bang. Vi drar en historia in i tältet. Jag kan berätta en historia. Ja, det var en läskig. Det var en kall och blåsig natt i Vilda Västern. De vilda djuren var ute och letade efter mat. Letar de efter mat? Mitt i natten? Vissa djur äter faktiskt på natten, Lena. De vilda djuren. Och den modige cowboyen Pelle var helt ensam i sitt tält. Men han kunde inte somna, för någonting fanns utanför tältet. Var det något slags vilt djur? Vad var det? Det måste vara något farligt djur! Det var en liten söt fågel som var nyfiken på Pelles tält. Jag tror att det där var en kungsörn. Det finns örnar i Vilda Väster. Är allting som det ska? Japp, mamsen. Det är slutlekt snart. Men vi har ju inte fått låtsas över natta än. Allihop, tillbaka in i tältet! God natt, ryttare! God natt, Pelle Cowboyen! Det är skönt att veta att det inte finns några vilda djur där ute. Här finns farliga djur! Det är en varg! Ja, det är min pappa. Pappa varg har kommit för att hämta Vera varg. Alla föräldrar är här nu för att hämta sina barn. Hej då, cowboy Pelle! Hej då, allihop! Kommer du in nu, Pelle? Jag vill bara låtsas övernatta lite till. Okej. Ja, min modige lille cowboy. Även modiga små cowboys tycker om att sova inomhus ibland. God natt, Pelle. God natt, mamsen. Potatisstaden. Greta och hennes familj ska åka till potatisstaden. Vad är potatisstaden för något, mamma? Det är en temapark, Greta, där det inte finns någon gräns för grönsakernas magi. Det låter lite tråkigt. Nej, det är kul! Potatisstaden, här kommer vi! Vi är framme! Familjen parkerar vid ett stort potatisfält. Är det här potatisstaden? Det måste det vara. Och det var tydligen rätt dag att komma. Idag slipper vi köer. Är du säker på att vi har kommit rätt, pappa gris? Det ser ut att vara en helt vanlig potatisåker. Ursäkta, är det här potatisstaden? Nej, det där är potatisstaden. Det var inte riktigt som jag hade förväntat mig. Det är fantastiskt! Hur många biljetter?
Ja, det får bli två vuxna och två barn, fru Kanin. Mycket folk, eller hur? Mycket folk? Nej, för att vara potatisstaden är det här lugnt. Ha det så trevligt nu. Gretas kamrater är också i potatisstaden. Hejsan allihopa! Hejsan Greta! Och här är detektiv Potatis i egen hög person. Välkomna till potatisstaden! Staden där det inte finns någon gräns för grönsakernas magi. Ooh. Se hur grönsakerna gror. Lär er hur de håller oss pigga och friska. Och ta en tur ut i rymden med vår nya potatisraket. Greta och hennes kamrater ska åka en tur i potatisraketen. Georg vill också åka i potatisraketen. Ska du verkligen åka? Det där är väldigt högt. Pappa Gris är inte förtjust i höjder. Kom igen, pappa Gris! men jag ska inte åka. Georg är för liten för att få åka helt själv. Okej. Låt det gå fort. Ja, det går jättefort. Nu har Georg ångrat sig. Åh, stackars Georg. Kom till mamma. Jag ska nog gå av jag också. Då bär det av. Ha så kul, pappa Gris. Det stannade. Vad skönt att det här var över. Det här var ju superkul. Då får alla kliva ur. Vad kul. Visst var det, pappa? Jo, superkul. Mamma, vad är det? Gå runt och stick ut ditt huvud genom ett hål. Och vad händer nu då? Lena, du har ju blivit en tomat. Titta, jag är en morot. Just det. Och jag är en pumpa. Välkomna till dinosaurieskogen. Här får ni träffa mina dinosaurievänner. Men bli inte rädda, de är inte äkta. Men det är exakt så här de såg ut förut när de levde på jorden tillsammans. Det gjorde de inte. Va? Triceratopser levde faktiskt under kritaperioden. Stegosaurusen levde under jura. De skulle aldrig ha varit tillsammans. Hur kan du veta sånt? Elefantastisk smart. Hur som helst, någon som vill rida på dem. Jag! Ja! Men varför har ni dinosaurier i potatisstaden? För att dinosaurier åt potatis? Nix. Hur som helst, barn älskar ju dinosaurier. Dinosaurier! Kliv fram! Ta en tur i grönsakskarusell-svingoplanet! Ett grönsakskarusell-svingoplan? Jag älskar potatisstaden, för här får man lära sig om olika grönsaker. Och så får man fara runt och runt. Skuggor. Det är en varm och strålande dag. Greta, Georg och Karin Kanin leker grisen i mitten. Fånga Greta! Nu kommer en Karin! Det är Georg som är grisen i mitten. Jaha, Georg försöker visst fånga bollens skugga. Men snälla Georg, det där är inte bollen. Det där är bara bollens skugga. Titta! När bollen rör sig, så rör sig skuggan också. Du har en skugga du med, Georg. Nu försöker Georg att komma bort från sin skugga. Man kan inte gå bort från sin skugga. Man måste springa bort från den. Greta försöker springa bort från sin skugga. Den är visst kvar. Hej allesammans. Hejsan Lena. Vi försöker springa bort från våra skuggor. Ingen kan springa bort från sin skugga. Åh. Men det går säkert med en sparkcykel. Lena Lam försöker cykla bort från sin skugga. Så! Men din skugga är fortfarande kvar. Åh. Hej allihopa! Här kommer pappa elefant och Emily och Edvard. Hejsan! Vi försöker att komma bort från våra skuggor. Man kan aldrig komma bort från sin skugga.
Jag vet! För ingen är tillräckligt snabb. Nej, Lena. Det har inget att göra med hur snabb man är. Ser ni? Skuggan är där under mig hela tiden. Spring fortare! Men även om jag springer fortare så hänger ju skuggan med mig. Pappa, din skugga är för stor. Det är därför det går så sakta. Det beror inte på det. Din skugga, den kommer alltid att vara med dig. Varför? När någonting kommer i vägen för solen, då blir det en skugga. Så här. Jag har den största skuggan. För det är jag som är störst. Och jag har de minsta skuggorna. Ja, för vi är de minsta. Du tänker smart, Edvard. Eller fantastiskt smart. Vem skugga är det? Det är den största skuggan jag sett. Det måste vara en jätte. Det där är ingen jätte. Skuggan där, den tillhör ett moln. Wow! Vad för slags moln är det? Det är ett stort moln. Det är ett kallat stratocumulusmoln. Ja. Edvard Elefant har huvudet på skaft. Titta! Nu börjar våra skuggor bli längre. Det beror på att solen sakta börjar sjunka på himlen. Det börjar bli kväll. Nu är min skugga borta. Ja, Emily. När solen gått ner så försvinner skuggorna. Greta, Georg, lägg dags. Kommer pappa. Hej då allihopa. Hej då. Dags att krypa till Kojs. Jag är lite ledsen för att min skugga är borta nu. Men det ska du inte vara. Elektriskt ljus kan göra skuggor. Så vi kan göra skuggfigurer. Mamma Gris använder sina händer för att göra en skuggfigur. Det är en fågel! Lyssna när den sjunger. Pip, pip, jag är en liten pippi. Min tur! Greta gör en spindel. Och jag heter Herr Åtta Ben. Åh, läskig! Och nu gör Georg en skuggfigur. Vad är det, Georg? Dinosaurie! Georg gör en dinosaurie. Den där var superläskig! Jättebra, Georg! Då var det dags att släcka lampan. Godnatt, Greta. Godnatt, Georg. Godnatt, skuggor. Godnatt, skuggor! Basket! Det är en varm och härlig dag. Greta och hennes vänner leker på skolgården. Nu barn, idag kommer det en särskild person hit för att lära er att spela basketboll. Hejsan! Pappa, det är inte dags att gå hem än. Det ska komma hit en speciell lärare idag. Men det är jag. Jag ska vara coach. Är man tränare i basket kallas man coach. Det där var läckert, pappa. Greta, kalla mig coach. Okej, pappa coach. Finns det någon här som vet hur man spelar basket? Nej. Det är kul. Man ska springa, studsa med bollen och kasta den i korgen. Wow! Det är lätt som en plätt. Oh. Det är inte så lätt som det ser ut. Om man ska spela basket så måste man träna hårt och hålla sig i form. Är du i form, pappa coach? Ja, jag är i superform. Men pappa coach, du har en jättemage. Den här magen är endast muskler. Först ska jag lära er att få bollen härifrån och hit. Det klarar jag lätt. Nej, Hasse. Du får inte använda fötterna. Det är fotboll. Hasse hund tycker om fotboll. När man spelar basket, då studsar man bollen med händerna. Så här. Vem vill testa då? Jag! Lena Lam studsar basketbollen med största varsamhet. Jättebra, Lena. Kan alla försöka nu? Nu tränar alla barnen på att studsa bollen.
Nu ska jag lära er att stöta. Vad är stöta för något? Att stöta, det är att försöka ta bollen från en annan spelare. Så här. Försök ta bollen från mig, Georg. Georg är väldigt bra på att ta bollen. Kasta bollen i korgen nu. Du ska nog bara träna aningen mera, Georg. Vi tar och kör en liten träningsmatch. Dela in er i två lag. Pojkar mot flickor! Flickorna i ett lag och pojkarna i det andra. Men det är inte schysst. Vi är ju små killar i vårt lag. Oroa er inte. Killaget kommer ju ändå att vinna. Ja, vi är ett superlag. Emily Elefant är väldigt duktig på att sträcka sig högt med sin snabel. Emily använder ju sin snabel. Det är ju inte schysst. Tyst, Greta. Hon är ju med i vårat lag. Just det, då är det helt schysst. Det är ju inte alls schysst. Vi vill att Emily är med i vårt lag. Nej, hon är med i vårt lag. Sluta tjafsa nu. Ni kan vara i samma lag allihop. Okej! Nu är alla barnen med i samma stora lag. Åh, men vilka ska vi spela mot? Tja. Hejsan! Föräldrarna har kommit för att hämta sina barn. Jag vet. Ni kan spela mot de vuxna. Men de är ju större än vi. Ja, men ni har ju fått lära er basketsporten av pappa coach. Japp, vi ställer gärna upp. Då är vi barnlaget. Ja! Ja! Och vi är vuxenlaget. Okej! Och jag är rätt bra på cricket. Ja, fast det här är basketboll. Man kastar bollen där i korgen. Men man får bara använda sina händer. Eller snabel. Men inte fötterna. Klara, färdiga, gå! Pappa Elefant har bollen. Georg tar bollen. Han passar till Sonja Zebra, som passar Kenneth Kanin. Till Greta, som kastar den i korgen. Ja, då har barnen vunnit! Hurra! Allt tack vare pappa coach! Regniga dörrleken. Idag regnar det, så Greta och Georg måste hålla sig inne. Jag tycker inte om regniga dagar. Jag gillar regndagar, för då blir det lerpölar som man kan hoppa i. Kan vi inte hoppa i lerpölar nu? Greta, vi måste vänta tills det har slutat regna. När kommer det att sluta? Vi kan väl lyssna på väderrapporten. Så här blir väderleken idag. Det kommer att regna hela dagen. Jag vet. Vi kan leka regniga dagarleken. Vad är regniga dagarleken? Jag ska visa er. Om jag tar den här gummiankan och gömmer den så ni kan se den. Tror ni hittar den då? Pappa! Om vi kan se den har du ju inte gömt den. Titta nu. Jag ska lägga ankan här. Bra. Berätta nu var den är. Där. Ja, just precis. Men det är för enkelt, pappa. Det blir inte lika lätt hela tiden, Greta. Vem av er vill börja? Lek, så kan Georg få börja. Okej, då får ni vänta här. Nu lägger pappa gris ankan någonstans. Och sen får vi se om Georg kan hitta den. Ankan finns någonstans i ert sovrum. Georg letar efter gummiankan. Men den var inte så lätt att hitta. Åh. Georg, man kan ju se den. Använd bara dina ögon. Georg använder verkligen sina ögon för att hitta gummiankan. Nu börjar det värmas. Kallare. Varmare. Georg har hittat gummiankan. Hurra! Hurra! Själv såg jag den direkt. Den här leken är för enkel. Okej, Gretas tur. Den här gången ska jag gömma ankan. Nu lägger mamma gris ankan någonstans och får sen se om Greta kan hitta den. Jag kommer att hitta den direkt på stört. Färdig. Gummiankan är någonstans här i köket. Nu kommer jag att hitta dig, gummiankis. Jag vet var du är. Du är i diskhon. Åh. Gummiankan var inte i diskhon. Jag vet. Du gömmer dig där under bordet.
Gummiankan är inte under bordet. Ge mig lite hjälp, snälla. Den sitter hos någonting annat som är gult. Någonting gult som finns i det här köket. Bananer! Där är du! Greta har hittat gummiankan. Den låg i fruktskålen. Hurra! Duktig tjej! Jag vill lycka ringa darleken en gång till! Okej, den här gången får ni båda leta efter ankan. Pappa Gris lägger ankan någonstans och får sen se om Greta och Georg kan hitta den. Färdig! Jag är i vardagsrummet! Finns den där i soffan? Nej! Finns den på TV-apparaten? Nej! Den finns ju inte någonstans. Kanske en ledtråd. Den sitter på någonting jättestort och väldigt klokt. Och väldigt stiligt. Pappa! Den sitter på ditt huvud! Det var det bästa gömstället av alla! Åh, det har slutat regna. Då kan vi väl leka ute? Men jag vill leka regna dagleken en gång till. Jag tror faktiskt du kommer att tycka om den här regna dagleken ännu mer. Men vad är det för lek? Ge mig en ledtråd! Nu ska vi hitta en mäktig lerpöl! Jag har hittat den! Är det här leken? Den här leken handlar inte bara om att hitta något, Greta. Vad ska man göra med en stor lerpöl? Hoppa upp och ner! Man hoppar upp och ner i stora lerpölar! Jag älskar ringa darlekar! Och särskilt de lekarna där man hoppar upp och ner i stora lerpölar! Godnattsaga! Det är läggdags. Och pappa Gris läser en godnattsaga för Greta och Georg. Jo då, prinsen, prinsessan, underlaten och grodan levde sen lyckliga alla sina dagar. Och slut. Greta Gris och Georg somnade så sött till godnattsagan. Godnatt, mina små kultingar. Georg är vaken. Dinosaurier! Georg, din busiga kulting! Du ska sova nu! Men Georg är inte sömnig. Georg! Så här sent på kvällen så ska man sova, inte leka! Jag kan berätta en godnattsaga! Jo, det var en gång en liten gris. Och han hette Jojje Gris. Och Jojje gick ut för att söka sin lycka. Snart kom han fram till en skog. Tycker du om sagan, Georg? Inne i skogen fanns det ett litet hus. Och inne i huset stod en skål med varm gröt. Jojje Gris var väldigt hungrig. Så han åt upp all gröt. Mums, mums, mums. Men när all gröt var slut så kom lillbjörnen in i huset och sa: "Va? Har du ätit upp all min magiska gröt?" Och Jojje sa: "Ja." Och då sa lillbjörnen: "Det där var en magisk gröt. Nu kommer du att växa dig väldigt stor." Och sen började Jojje Gris att växa. Han växte och växte och växte tills han var större än alla träden ute i skogen. Och slut! Är du sömnig nu? Nej! Inte ens pyttelite trött? Nej! Okej, jag berättar lite mer saga. Då sa lillbjörnen: "Det finns en kista med gyllene skatter där hela världen tar slut. Men det är för långt för mig att gå dit, för jag är för liten." Och då sa Jojje: "Men jag kan ju bära dig." Så Jojje Gris vandrade dit där världen tar slut. Han gick och han gick och han gick. Är du lite sömnig nu? Han gick genom skogar, över stora berg, över haven och... Är du sömnig nu? Nej! Han gick hela vägen, dit där världen tar slut. Och
och hittade en stor kista med gyllene skatter. Ooh. Och en stor drake. Ja, en stor grön drake med små vingar. Och han sprutade eld. Men som tur var en jättesnäll drake. Och han sa, du kan behålla skatten. Men så plötsligt började Jojje gris att krympa. Han krympte och han krympte och han krympte. Tills han var samma lilla Jojje gris som han varit förut. Hur ska vi kunna komma hem nu? Sa lillbjörnen. Ni kan flyga hem på mig, svarade draken. Så Jojje gris och lillbjörnen hoppade upp på drakens rygg. Och de flög hela vägen hem igen. Till det lilla huset ute i skogen. Och nu är det slut. Nu har Georg somnat. Och Greta har somnat. Greta, varför ligger du inte i sängen? Så här sent ska man sova, inte leka. Natt i natt, små kultingar. Så sött nu. Nu ligger Greta och Georg i sina små sängar och sover sött. Georgs nya dinosaurie. Georg leker med sin älsklingsleksak, Herr Dinosaurie. Georg älskar att leka med Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är gjord av plast. Det är nästan omöjligt att ha sönder honom. Dinosaurie! Georg älskar att leka med Herr Dinosaurie i badet. Vid läggdags tar alltid Georg med sig Herr Dinosaurie i sängen. Dinosaurie! Georg! Men Herr Dinosaurie har ju gått sönder! Herr Dinosaurie har visst inte någon svans längre. Åh, stackars Georg. Du har haft Herr Dinosaurie väldigt länge nu. Det är märkligt att han höll så länge som han gjorde. Det kanske är dags för dig att skaffa en ny dinosaurie. Ja, vi kan gå till pappa Rävs butik imorgon. Det här är pappa Rävs butik. I pappa Rävs butik så säljs precis allting. Jag är säker på att vi kommer hitta en ny jättefin dinosaurie här, Georg. Dinosaurie. Georg vill inte ha någon ny dinosaurie. Titta, Georg. En stor dinosaurie. Dinosaurie. God morgon. Vad får det vara? Vi vill ha dinosaurien i skyltfönstret, tack. Naturligtvis. Gott val. Det här är en dinodon. Den vrålar, den går och den sjunger en dinosauriesång. Dinodon, dinodon, låt det sa den grym demon. Ah! Wow, dinodon. Den tar vi. Ah! Georg leker med dinodon ute i trädgården. Lek inte för våldsamt med dinodon, Georg. Han har lösa delar. Han kan gå sönder. Georg kan inte leka med dinodon i trädgården. Nu vill Georg leka med dinodon i badet. Georg, om dinodon skulle bli våt, då går han sönder. Georg kan inte leka med dinodon i badet. Barnen sover. Georg har tagit med sig dinodon i sängen. Ah! Georg! Dinodon, nu är din dinodon väckt mig! Jag tror att dinodon ska sova någon annanstans. Georg kan inte ha dinodon i sängen när han sover. Nu är det morgon. Varför verkar Georg så ledsen? För Georg kan inte leka med dinodon. Inte i trädgården, inte i badet eller i sängen. Strunt i det, Georg. Dinodon kan åtminstone ryta. Dinodon, dinodon, låt det ta mig en grym demon. Ah! Oj. Jag tror batterierna har tagit slut, pappa gris. Men så fort. Hur många batterier finns det här? Hundratals, tusentals.
Det krävs många batterier för att få Dinodon att ryta. Åh, vad är det här? En trumpet? Den funkar inte! Dinosaurie! Det är ingen trumpet, Greta. Du har hittat herr dinosauries svans. Åh! Oh. Bra! Nu kan pappa gris laga honom. Hoppas det. Jag tror det kan bli rätt svårt att laga honom. Åh! Oh. Pappa gris har lagat herr dinosaurie. Hurra! Jag är lite av en expert på att laga saker. Georg älskar herr dinosaurie. Dinosaurie! Dinosen, dinosen, bästa dinosaurien! Georg tycker herr dinosaurie är den bästa leksaken i hela världen. Pappa kapten hund! Greta och hennes vänner leker hemma hos Hasse hund. Idag är jag sjökapten som seglar över de sju haven. Vi är riktiga sjöbusar! Därav ska räcka och fasa! Det är posten! Det är herr Zebra, brevbäraren. God dag, mamma hund. Jag har ett vykort till dig här. Tack, tack, herr Zebra. Hej då! Vem är vykortet ifrån, mamma? Det är från kapten hund! Pappa! Hans långa fantastiska jorden runtresa är slut och han kommer hem! Åh, vad spännande! Jag undrar när han kommer hem. Skepp ohoj, herr Zebra! Välkommen hem, kapten hund! Hallå! Pappa! Hasse! Pappa! Hasse! Pappa! Kapten hund är hemma från de sju haven. Min kapten hund! Mamma hund, min käresta. Hur länge stannar du hemma, pappa? För alltid. Jag har bestämt att du får räcka nu med att resa jorden runt. Jag har sett det mesta och jag har blivit stormrik. Oh! Men blivit fattig igen. Oh! Men så rik en gång till. Ja! Jag älskar att resa. Men det finns något jag verkligen saknar när jag är borta. Vadå, pappa? Mina älsklingar, såklart! Ja, nu hänger jag av med min kaptensmössa för gott. Jag ska berätta allt om mina långa resor. Jag har varit borta ett år och en dag. Jag har rest runt hela jorden. Runt precis hela, pappa? Japp. Hur gick det allra längst ner då? Trillade du av? Nej, nej! Jag höll i mig hårt! Wow! Oj, vilket äventyr! Om det var! Och så köpte jag presenter till er allihop. Presenter! Här är en trumma till Hasse från den djupaste djungeln. Jättetack, pappa! Rätta tagen, Hasse! Fast jag kan slå hårdare! Ja, det kanske får räcka med trummor nu, Hasse. Och till alla dina vänner, snäckor från den övergivna ö. Om man håller dem mot örat, kan man höra havet. Ja, jag kan höra havets vågor. Och till min älskling mamma hund, en kista med guld och juveler. Åh, man tackar. Det kan vara bra att ha. Det är ljuvligt att vara hemma. En ny dag randas och kapten hund är uppe tidigt. Pappa, vad gör du för något? Jag kollar vindriktning, Hasse. Varför? Sjömän känner alltid av vinden innan de ger sig av. Men du är ju inte sjöman längre. Just det, det är jag ju inte. Eller hur? Saknar du havet, pappa? Nej, nej, jag saknar inte havet. Däremot saknar jag båten. Jag har en båt som farfar hund gjorde åt mig. Jaha, det är en exakt kopia av min båt. Du kan hjälpa mig att segla den. Ja, men det låter ju kul. Greta och hennes vänner har gått till ankdammen. Skepp ohoj, matroser. Finns det plats för en båt till på de salta vågorna? Ja. Strålande. Hasse, din och min båt behöver en kapten. Den kan inte sköta sig själv. Pappa,
Kan du vara kapten på skutan? Det är jag gärna, grabben. Om du är första styrman. Ja, gärna! Sjösätt båten. Aj, aj, kapten! Vinden är sydvästlig. Havet ligger lugnt och stilla. Mitt senaste äventyr var att segla mitt skepp runt hela jorden. Och mitt nästa äventyr blir att segla vårt skepp rakt över en ankdamm. Kapten Hund älskar att segla över ankdammar. Ja, alla älskar att segla över ankdammar. Pappa Rävs butik. Mamma och pappa Gris har slagit in en present. Åh, en present! Är den till mig eller Georg? Nej, Greta. Det är varken till dig eller Georg. Åh, är det en leksak? Nej, det är en vas i glas. Inte det är en ganska tråkig present. Det är en present för vuxna. Presenten är till mormor och morfar Gris. De ska snart fira sin bröllopsdag. Får jag och Georg köpa en present till dem också? Det var väldigt fint tänkt av dig, Greta. Men presenter kan kosta hemskt mycket pengar. Fast vi har pengar i vår lilla spargris. Greta och Georg har en krona och två knappar att handla för. Okej, då går vi och handlar. Det här är pappa Rävs butik. Goddagens! Och vad får du lov att vara? Jo, det är snart mormor och morfar Gris bröllopsdag. De är båda hemskt gamla, så de ska få en present. I min butik finns precis allting. Ni kommer säkert hitta någonting ni gillar. En stor nalle! Den är ljuvlig! Vad sägs om den här som present? Greta, presenten är inte till dig. Den är till mormor och morfar. Just det. Åh, titta! Skämtänder! Det här är en rolig skämtartikel. Mycket populär. Vad sägs om att köpa tänderna till mormor och morfar? Jag tror mormor och morfar har alla de tänder de behöver, gumman. Tycker mormor och morfar om att pyssla och gräva i trädgården? Ja. Ja, men varför inte ge dem en hink och spade var? Köp en och få en gratis. De har redan spadar och hinkar och grepar och allting sånt. Jaha, du. Jag vet. Morfar älskar att åka ut med sin båt. Ja, men då vet jag. Jag har precis allting en sjöman någonsin skulle kunna önska sig. Så då har du piratskatter? Jag har allting utom just piratskatter. Åh. Tycker mormor och morfar om antikviteter? Vad betyder akviniteter? Antik betyder gammal och ovanlig. Vanligtvis, ja. Men mina saker är splitternya. Den här stolen säljs i paket om 12. Snygg, eller hur? Är den gjord i ek? Ja, den är gjord av äkta plastek. Sitter man bra i den? Man får inte sitta på den. Antika stolar ska man väl inte sitta på? Så, vad gör man då med dem? Man tittar på dem. Det är väl inte särskilt kul, inte ens för en vuxen. Det var inte det lättaste att köpa en present till mormor och morfar. Jag förstår inte. I min butik finns ju precis allting. Det måste finnas någonting du gillar. Absolut. Jag gillar den här nallen. Och jag tror att mormor och morfar kommer gilla den också. Vi köper väl nallen då. Ett mycket gott val. Och vem betalar? En krona och två knappar. Här är din växel. En knapp. Tack för det, pappa Räv. Nu ska Greta och hennes familj ge mormor och morfar deras present. Mormor Gris! Morfar Gris! Hej, mina gullungar. Grattis dag på bröllopsdagen. Åh, ytterligare en glasvas. Det där är en vuxen present. Och därför är den lite tråkig. Den är ljuvlig. Den ska få stå med våra andra glasvaser. Georg och jag har köpt en present också. Hoppas ni gillar den. En teddybjörn till morfar och mig. Jättetack, Greta och Georg. Han är superduktig på att kramas. Har han ett namn? Ja, han heter Teddyn Eddie. Och vad tycker Eddie om att äta? Choklad och broccoli. Det är den bästa presenten vi någonsin fått. Jo, men om Eddie ska bo här måste han ha barn att leka med. Vi kan leka med honom, mormor.
Så varje gång ni kommer och hälsar på så kan ni två leka med lilla Eddie. Åh, toppen! Den flygande veterinären. Greta har tagit guldfisken Guldis till veterinären för kontroll. Din fisk är frisk och trivs med sitt liv. Hon är hemskt söt. Vad bra, doktor Hamster. Hallå? Hej, doktor Hamster. Det här är herr Elefant. Pappa Elefant och hans familj är uppe i bergen och vandrar. Vi har hittat en sjuk ödla. Det är en gecko. Edvard kan allt om ödlor. Grabben har huvudet på skaft. Ja, jag kommer direkt. Åh, får vi följa med dit? Såklart. Kom då. Ska vi åka dit i en ambulans? Nej, bergen ligger alldeles för långt bort. Vi ska flyga i mitt flygplan. Åh! Flygplan! Georg älskar flygplan. Hoppa ombord! Full fart och så lyft! Jag visste inte att du hade ett eget flygplan, doktor Hamster. Jojomän! Den flygande veterinären! Det var för väl. Veterinären kommer. Ge mig lite plats. Här kommer veterinären. Var är den sjuka ödlan? Där är den. Stackars lilla krake. Men vad är det för fel med ödlan? Ja, den ligger visst upp och ner. Jag ska ta och vända på den. Så. Och så verkar ödlan vara frisk. Hurra! Får jag ett nödsamtal till? Hallå? Hallå? Morfar Gris här. Morfar Gris är ute på havet i sin båt. Det är Polly! Jag har en sjuk goja. Sjuk goja? Ja, jag kommer direkt. Titta, Polly! En flygande veterinär! Men var ska vi landa någonstans? Det är ett sjöflygplan, Greta. Vi kan landa här på vattnet. Wow! Hejsan! Greta! Georg! Hejsan, morfar! Vi flög hit så att Polly ska bli frisk nu. Hur länge har Polly varit sjuk? Ända sedan vi gav oss ut på båtturen. Aha! Då vet jag vad det är för fel med Polly. Hon är sjösjuk. Kör in Polly till land igen. Ju förr, desto bättre. Det ligger en ö där. Jättebra. Bättre, Polly? Ja, bättre, Polly! Hurra! Och nu är inte Polly en sjuk papegoja längre. Ett nödsamtal till. Hallå? Hallå? Pappa Gris här. Pappa Gris är på sitt kontor. Det sitter ankungar uppe på vårt tak. Ja, jag kommer direkt. Tack snälla att du kom. Ge lite plats. Doktor Hamster är här. Jo, fru Anka la sina ägg uppe på vårt tak. Och nu har ankungarna kläckts fram. Finns det någon som kan göra ett kvackande ljud? Ja! Jag är superbra på att kvacka. Greta, börja kvacka. Sen kommer ungarna att följa dig. Kvack, kvack, kvack! Led dem bort till dammen, är du snäll, Greta. Okej. Jag är mamma Anka. Kvack, kvack, kvack. Kvack, kvack, kvack. Och nu är ankungarna hemma hos sin mamma och pappa. Och allt tack vare mig. Hallå? Är det ytterligare ett nödsamtal? Ja. Det är pappa Hamster. Middagen börjar kallna. Hej då! Hej då, doktor Hamster! Tack då! Inga problem! Sånt här tillhör vardagen för en flygande veterinär. Pelle Cowboy! Solen strålar från en blå himmel och Pelle har fått ett nytt indiantält. Här kommer Greta, Georg, Hasse Hund, Lena Lam och Vera Varg. Hejsan, Pelle! Howdy allihop! Välkomna
till mitt cowboyläger. Jiha! Det är ett tält. Det är ett cowboyläger. Där cowboysarna sover på nätterna. Tänker du sova där nu i natt? Nej. Det kan nog bli lite för läskigt. Men vi kan ju låtsas att det är natt nu. Men det är ju inte natt nu. Låtsas bara att solen är månen. Okej. Pelle, får vi vara cowboys också? Visst, ni kan bli mina ryttare. Är min lilla cowboy hungrig? Ja, om jag är mams. Det är så cowboys snackar. Vill ni cowboys och cowflickor ha någonting att äta också? Ja, gärna, mams! Slår cowboys sig alltid läge precis intill sina mammors kök? Nej, ni måste låtsas att huset inte står där. Det här är Vilda Västern. Vad är det? Jo, Vilda Västern är landet där cowboysen bor. Vad gör cowboys för något? Berättar historier, sjunger sånger och äter bönor. Bönsmörgåsar till allihopa! Hurra! Cowboys älskar smörgås med bönor. Ja, alla älskar smörgås med bönor. Ska vi sjunga en cowboysång? Kan du verkligen en riktig cowboysång? Japp, jag har skrivit den själv och den går så här. För jag är en cowboy med stövlar och hatt, med ett bing och ett bong och ett bo. Bönor bang, bönor bong, bruna bönor bingeri bongeri bang. Bönor bang, bönor bong, bruna bönor bingeri bongeri bang. Vi drar en historia in i tältet. Jag kan berätta en historia. Ja, du drar en läskig. Det var en kall och blåsig natt i Vilda Västern. De vilda djuren var ute och letade efter mat. Letar de efter mat? Mitt i natten? Vissa djur äter faktiskt på natten, Lena. De vilda djuren. Och den modige cowboyen Pelle var helt ensam i sitt tält. Men han kunde inte somna, för någonting fanns utanför tältet. Var det något slags vilt djur? Vad var det? Det måste vara något farligt djur! Det var en liten söt fågel som var nyfiken på Pelles tält. Jag tror att det där var en kungsörn. Det finns örnar i Vilda Väster. Är allting som det ska? Japp, mamsen. Det är slutlekt snart. Men vi har ju inte fått låtsas över natta än. Allihop, tillbaka in i tältet! God natt, ryttare! God natt, Pelle Cowboyen! Det är skönt att veta att det inte finns några vilda djur där ute. Här finns farliga djur! Det är en varg! Ja, det är min pappa. Pappa varg har kommit för att hämta Vera varg. Alla föräldrar är här nu för att hämta sina barn. Hej då, cowboy-Pelle! Hej då, allihop! Kommer du in nu, Pelle? Jag vill bara låtsas övernatta lite till. Okej. Mamma, får jag komma in nu? Ja, min modiga lilla cowboy. Även modiga små cowboys tycker om att sova inomhus ibland. God natt, Pelle. God natt, mamsen. Potatisstaden. Greta och hennes familj ska åka till potatisstaden. Vad är potatisstaden för något, mamma? Det är en temapark, Greta, där det inte finns någon gräns för grönsakernas magi. Det låter lite tråkigt. Nej, det är kul. Potatisstaden, här kommer vi. Vi är framme. Familjen parkerar vid ett stort potatisfält. Är det här potatisstaden? Det måste det vara. Och det var tydligen rätt dag att komma. Idag slipper vi köer. Är du säker på att vi har kommit rätt, pappa gris? Det ser ut att vara en helt vanlig potatisåker. Ursäkta, är det här potatisstaden? Nej. Det där är potatisstaden.
Det var inte riktigt som jag hade förväntat mig. Det är fantastiskt! Hur många biljetter? Ja, det får bli 2 vuxna och 2 barn, fru Kanin. Mycket folk, eller hur? Mycket folk? Nej, för att vara på potatisstaden är det här lugnt. Ha det så trevligt nu. Gretas kamrater är också i potatisstaden. Hejsan allihopa! Hejsan Greta! Och här är detektiv Potatis i egen hög person. Välkomna till potatisstaden! Staden där det inte finns någon gräns för grönsakernas magi! Ooh. Se hur grönsakerna gror! Lär er hur de håller oss pigga och friska och ta en tur ut i rymden med vår nya potatisraket! Greta och hennes kamrater ska åka en tur i potatisraketen. Georg vill också åka i potatisraketen. Ska du verkligen åka? Det där är väldigt högt. Pappa Gris är inte förtjust i höjder. Kom igen, pappa Gris! men jag ska inte åka. Georg är för liten för att få åka helt själv. Okej. Låt det gå fort. Ja, det går jättefort. Nu har Georg ångrat sig. Åh, stackars Georg. Kom till mamma. Jag ska nog gå av jag också. Då bär det av. Ha så kul, pappa Gris. Det stannade. Vad skönt att det här var över. Det här var ju superkul. Då får alla kliva ur. Åh, vad kul. Visst var det, pappa? Jo, superkul. Mamma, vad är det? Gå runt och stick ut ditt huvud genom ett hål. Och vad händer nu då? Lena, du har ju blivit en tomat. Titta, jag är en morot. Just det. Och jag är en pumpa. Välkomna till dinosaurieskogen. Här får ni träffa mina dinosaurievänner. Men bli inte rädda, de är inte äkta. Men det är exakt så här de såg ut förut när de levde på jorden tillsammans. Det gjorde de inte. Va? Triceratopser levde faktiskt under kritaperioden. Stegosaurusen levde under jura. De skulle aldrig ha varit tillsammans. Hur kan du veta sånt? Elefantastiskt smart. Hur som helst, någon som vill rida på dem. Jag! Ja! Men varför har ni dinosaurier i potatisstaden? För att dinosaurier åt potatis? Nix. Hur som helst, barn älskar ju dinosaurier. Dinosaurier! Dinosaurier! Kliv fram! Ta en tur i grönsakskarusell-svingoplanet! Ett grönsakskarusell-svingoplan? Jag älskar potatisstaden, för här får man lära sig om olika grönsaker. Och så får man fara runt och runt. Skuggor. Det är en varm och strålande dag. Greta, Georg och Karin Kanin leker grisen i mitten. Fånga Greta! Nu kommer en Karin! Det är Georg som är grisen i mitten. Jaha, Georg försöker visst fånga bollens skugga. Men snälla Georg, det där är inte bollen, det där är bara bollens skugga! Titta! När bollen rör sig, så rör sig skuggan också. Du har en skugga du med, Georg. Nu försöker Georg att komma bort från sin skugga. Man kan inte gå bort från sin skugga. Man måste springa bort från den. Greta försöker springa bort från sin skugga. Åh, den är visst kvar. Hej allesammans. Hejsan Lena. Vi försöker springa bort från våra skuggor. Ingen kan springa bort från sin skugga. Åh. Men det går säkert med en sparkcykel. Whee! Lena Lam försöker cykla bort från sin skugga. Så! Men din skugga är fortfarande kvar. Åh! Hej allihopa! Här kommer pappa elefant.
och Emily och Edvard. Hejsan! Vi försöker att komma bort från våra skuggor. Man kan aldrig komma bort från sin skugga. Jag vet! För ingen är tillräckligt snabb. Nej, Lena. Det har inget att göra med hur snabb man är. Ser ni? Skuggan är där under mig hela tiden. Spring fortare! Men även om jag springer fortare så hänger ju skuggan med mig. Pappa, din skugga är för stor. Det är därför det går så sakta. Det beror inte på det. Din skugga, den kommer alltid att vara med dig. Varför? När någonting kommer i vägen för solen, då blir det en skugga. Så här. Jag har den största skuggan. För det är jag som är störst. Och Georg och jag har de minsta skuggorna. Ja, för vi är de minsta. Du tänker smart, Edvard. Eller fantastiskt smart. Vem skugga är det? Det är den största skuggan jag sett. Det måste vara en jätte. Det där är ingen jätte. Skuggan där, den tillhör ett moln. Wow! Vad för slags moln är det? Det är ett stort moln. Det kallas stratocumulusmoln. Ja. Edvard Elefant har huvudet på skaft. Titta! Nu börjar våra skuggor bli längre. Det beror på att solen sakta börjar sjunka på himlen. Det börjar bli kväll. Nu är min skugga borta. Ja, Emily. När solen gått ner så försvinner skuggorna. Greta, Georg, lägg dags. Kommer pappa. Hej då allihopa. Hej då. Dags att krypa till Kojs. Jag är lite ledsen för att min skugga är borta nu. Men det ska du inte vara. Elektriskt ljus kan göra skuggor. Så vi kan göra skuggfigurer. Mamma Gris använder sina händer för att göra en skuggfigur. Det är en fågel! Lyssna när den sjunger. Pip, pip, jag är en liten pippi. Min tur! Greta gör en spindel. Och jag heter Herr Åtta Ben. Åh, läskig! Och nu gör Georg en skuggfigur. Vad är det, Georg? Dinosaurie! Georg gör en dinosaurie. Den där var superläskig! Jättebra, Georg! Då var det dags att släcka lampan. Godnatt, Greta. Godnatt, Georg. Godnatt, skuggor. Godnatt, skuggor! Basket! Det är en varm och härlig dag. Greta och hennes vänner leker på skolgården. Nu barn, idag kommer det en särskild person hit för att lära er att spela basketboll. Hejsan! Pappa, det är inte dags att gå hem än. Det ska komma hit en speciell lärare idag. Men det är jag. Jag ska vara coach. Är man tränare i basket kallas man coach. Det där var läckert, pappa. Greta, kalla mig coach. Okej, pappa coach. Finns det någon här som vet hur man spelar basket? Nej. Det är kul. Man ska springa, studsa med bollen och kasta den i korgen. Wow! Det är lätt som en plätt. Oh. Det är inte så lätt som det ser ut. Om man ska spela basket så måste man träna hårt och hålla sig i form. Är du i form, pappa coach? Ja, jag är i superform. Men pappa coach, du har en jättemage. Den här magen är endast muskler. Först ska jag lära er att få bollen härifrån och hit. Det klarar jag lätt. Nej, Hasse. Du får inte använda fötterna. Det är fotboll. Hasse hund tycker om fotboll. När man spelar basket, då studsar man bollen med händerna. Så här. Vem vill testa då? Jag! Lena Lam studsar basketbollen med största varsamhet.
Jättebra, Lena! Kan alla försöka nu? Nu tränar alla barnen på att studsa bollen. Nu ska jag lära er att stöta. Vad är stöta för något? Att stöta, det är att försöka ta bollen från en annan spelare. Så här. Försök ta bollen från mig, Georg. Georg är väldigt bra på att ta bollen. Kasta bollen i korgen nu. Du ska nog bara träna aningen mera, Georg. Vi tar och kör en liten träningsmatch. Dela in er i två lag. Pojkar mot flickor! Flickorna i ett lag och pojkarna i det andra. Men det är inte schysst. Vi är ju små killar i vårt lag. Oroa er inte. Killaget kommer ju ändå att vinna. Ja, vi är ett superlag. Emily Elefant är väldigt duktig på att sträcka sig högt med sin snabel. Emily använder ju sin snabel. Det är ju inte schysst. Tyst, Greta. Hon är ju med i vårat lag. Just det, då är det helt schysst. Det är ju inte alls schysst. Vi vill att Emily är med i vårt lag. Nej, hon är med i vårt lag. Sluta tjafsa nu. Ni kan vara i samma lag allihop. Okej! Nu är alla barnen med i samma stora lag. Åh, men vilka ska vi spela mot? Tja. Hejsan! Föräldrarna har kommit för att hämta sina barn. Jag vet. Ni kan spela mot de vuxna. Men de är ju större än vi. Ja, men ni har ju fått lära er basketsporten av pappa coach. Japp, vi ställer gärna upp. Då är vi barnlaget. Ja! Och vi är vuxenlaget. Okej! Och jag är rätt bra på cricket. Ja, fast det här är ju basketboll. Man kastar bollen där i korgen. Men man får bara använda sina händer. Eller snabel. Men inte fötterna. Klara, färdiga, gå! Pappa Elefant har bollen. Georg tar bollen. Han passar till Sonja Zebra, som passar Kenneth Kanin. Till Greta, som kastar den i korgen. Ja, då har barnen vunnit! Hurra! Allt tack vare pappa coach! Regniga dagleken. Idag regnar det, så Greta och Georg måste hålla sig inne. Jag tycker inte om regniga dagar. Jag gillar regndagar, för då blir det lerpölar som man kan hoppa i. Kan vi inte hoppa i lerpölar nu? Greta, vi måste vänta tills det har slutat regna. När kommer det att sluta? Vi kan väl lyssna på väderrapporten. Så här blir väderleken idag. Det kommer att regna hela dagen. Jag vet, vi kan leka regniga dagleken. Vad är regniga dagleken? Jag ska visa er. Om jag tar den här gummiankan och gömmer den så ni kan se den. Tror ni ni hittar den då? Pappa! Om vi kan se den har du ju inte gömt den. Titta nu. Jag ska lägga ankan här. Bra. Berätta nu vad den är. Där. Ja, just precis. Men det är för enkelt, pappa. Det blir inte lika lätt hela tiden, Greta. Vem av er vill börja? Eftersom det är en sån enkel lek så kan Georg få börja. Okej, då får ni vänta här. Nu lägger pappa gris ankan någonstans. Och sen får vi se om Georg kan hitta den. Ankan finns någonstans i ert sovrum. Georg letar efter gummiankan. Men den var inte så lätt att hitta. Åh. Georg, man kan ju se den. Använd bara dina ögon. Georg använder verkligen sina ögon för att hitta gummiankan. Nu börjar det värmas. Kallare. Varmare. Georg har hittat gummiankan. Hurra! Hurra! Själv såg jag den direkt. Den här leken är för enkel. Okej, Gretas tur. Den här gången ska jag gömma ankan. Nu lägger mamma gris ankan någonstans och får sen se om Greta kan hitta den. Jag kommer att hitta den direkt på stört. Färdig! Gummiankan är någonstans här i köket. Nu kommer jag att hitta dig, gummiankis. Jag vet var du är.
Gummiankan var inte i diskhon. Jag vet! Du gömmer det där under bordet! Gummiankan är inte under bordet. Ge mig lite hjälp! Snälla! Den sitter hos någonting annat som är gult. Någonting gult som finns i det här köket. Bananer! Där är du! Greta har hittat gummiankan. Den låg i fruktskålen. Hurra! Duktig tjej! Jag vill lika ringa darleken en gång till! Okej, den här gången får ni båda leta efter ankan. Pappa Gris lägger ankan någonstans och får sen se om Greta och Georg kan hitta den. Färdig! Jag är i vardagsrummet! Finns den där i soffan? Nej! Finns den på TV-apparaten? Nej! Den finns ju inte någonstans. Kanske en ledtråd. Den sitter på någonting jättestort och väldigt klokt. Och väldigt stiligt. Pappa! Den sitter på ditt huvud! Det var det bästa gömstället av alla! Åh, det har slutat regna. Då kan vi väl leka ute. Men jag vill leka regna darleken en gång till. Jag tror faktiskt du kommer att tycka om den här regna darleken ännu mer. Men vad är det för lek? Ge mig en ledtråd! Nu ska vi hitta en mäktig lerpöl. Jag har hittat den! Är det här leken? Den här leken handlar inte bara om att hitta något, Greta. Vad ska man göra med en stor lerpöl? Hoppa upp och ner! Man hoppar upp och ner i stora lerpölar! Jag älskar ringa darlekar! Och särskilt de lekarna där man hoppar upp och ner i stora lerpölar! Godnattsaga! Det är läggdags. Och pappa Gris läser en godnattsaga för Greta och Georg. Jo då, prinsen, prinsessan, underlaten och grodan levde sen lyckliga alla sina dagar. Och slut. Greta Gris och Georg somnade så sött till godnattsagan. Godnatt, mina små kultingar. Georg är vaken. Dinosaurier! Georg, din busiga kulting! Du ska sova nu! Men Georg är inte sömnig. Georg! Så här sent på kvällen så ska man sova, inte leka! Jag kan berätta en godnattsaga! Jo, det var en gång en liten gris. Och han hette Jojje Gris. Och Jojje gick ut för att söka sin lycka. Snart kom han fram till en skog. Tycker du om sagan, Georg? Inne i skogen fanns det ett litet hus. Och inne i huset stod en skål med varm gröt. Jojje Gris var väldigt hungrig. Så han åt upp all gröt. Mums, mums, mums. Men när all gröt var slut så kom lillbjörnen in i huset och sa: "Va? Har du ätit upp all min magiska gröt?" Och Jojje sa: "Ja." Och då sa lillbjörnen: "Det där var en magisk gröt. Nu kommer du att växa dig väldigt stor." Och sen började Jojje Gris att växa. Han växte och växte och växte tills han var större än alla träden ute i skogen. Och slut! Är du sömnig nu? Nej! Inte ens pyttelite trött? Nej! Okej, jag berättar lite mer saga. Då sa lillbjörnen: "Det finns en kista med gyllene skatter där hela världen tar slut. Men det är för långt för mig att gå dit, för jag är för liten." Och då sa Jojje: "Men jag kan ju bära dig." Så Jojje Gris vandrade dit där världen tar slut. Han gick och han gick och han gick. Är du lite sömnig nu? Nej. Han gick genom skogar, över stora berg, över haven och... Är du sömnig nu? Nej.
Han gick hela vägen detta världen tar slut och hittade en stor kista med gyllene skatter. Och en stor drake. Ja, en stor grön drake med små vingar. Och han sprutade eld. Men som tur var en jättesnäll drake. Och han sa, du kan behålla skatten. Men så plötsligt började Jojje gris att krympa. Han krympte och han krympte och han krympte. Tills han var samma lilla Jojje gris som han varit förut. Hur ska vi kunna komma hem nu, sa lillbjörnen. Ni kan flyga hem på mig, svarade draken. Så Jojje gris och lillbjörnen hoppade upp på drakens rygg. Och de flög hela vägen hem igen. Till det lilla huset ute i skogen. Och nu är det slut. Nu har Georg somnat. Och Greta har somnat. Greta, varför ligger du inte i sängen? Så här sent ska man sova, inte leka. Natt i natt, små kultingar. Så sött nu. Nu ligger Greta och Georg i sina små sängar och sover sött. Georgs nya dinosaurie. Georg leker med sin älsklingsleksak, Herr Dinosaurie. Georg älskar att leka med Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie är gjord av plast. Det är nästan omöjligt att ha sönder honom. Dinosaurie! Georg älskar att leka med Herr Dinosaurie i badet. Vid läggdags tar alltid Georg med sig Herr Dinosaurie i sängen. Dinosaurie! Georg! Men Herr Dinosaurie har ju gått sönder! Åh. Herr Dinosaurie har visst inte någon svans längre. Åh, stackars Georg. Du har haft Herr Dinosaurie väldigt länge nu. Det är märkligt att han höll så länge som han gjorde. Det kanske är dags för dig att skaffa en ny dinosaurie. Ja, vi kan gå till pappa Rävs butik imorgon. Det här är pappa Rävs butik. I pappa Rävs butik så säljs precis allting. Jag är säker på att vi kommer hitta en ny jättefin dinosaurie här, Georg. Dinosaurie. Georg vill inte ha någon ny dinosaurie. Titta, Georg. En stor dinosaurie. Dinosaurie. God morgon! Vad får du vara? Vi vill ha dinosaurien i skyltfönstret, tack. Naturligtvis. Gott val. Det här är en dinodon. Den vrålar, den går och den sjunger en dinosauriesång. Dinodon, dinodon, låt oss ha den grym demon. Ah! Wow! Dinodon! Den tar vi. Ah! Georg leker med dinodon ute i trädgården. Lek inte för våldsamt med dinodon, Georg. Han har lösa delar. Han kan gå sönder. Georg kan inte leka med dinodon i trädgården. Nu vill Georg leka med dinodon i badet. Georg, om dinodon skulle bli våt, då går han sönder. Georg kan inte leka med dinodon i badet. Barnen sover. Georg har tagit med sig dinodon i sängen. Ah! Georg! Dinodon, nu har din dinodon väckt mig! Jag tror att dinodon ska sova någon annanstans. Georg kan inte ha dinodon i sängen när han sover. Nu är det morgon. Varför verkar Georg så ledsen? För Georg kan inte leka med dinodon. Inte i trädgården, inte i badet eller i sängen. Strunt i det, Georg. Dinodon kan åtminstone ryta. Dinodon, dinodon, låt det som en grym demon. Ah! Oj. Jag tror batterierna har tagit slut, pappa gris. Men så fort. Hur många batterier finns det här? 100
Hundratals, tusentals! Det krävs många batterier för att få Dinodon att ryta. Åh, vad är det här? En trumpet? Den funkar inte! Dinosaurie! Det är ingen trumpet, Greta. Du har hittat här dinosauriens svans. Åh! Bra! Nu kan pappa gris laga honom. Hoppas det. Jag tror det kan bli rätt svårt att laga honom. Oh. Pappa gris har lagat här dinosaurie. Hurra! Jag är lite av en expert på att laga saker. Georg älskar här dinosaurie. Dinosaurie! Dinosen, dinosen, bästa dinosaurien! Jag tycker att dinosaurier är den bästa leksaken i hela världen. Pappa kapten hund! Greta och hennes vänner leker hemma hos Hasse hund. Idag är jag sjökapten som seglar över de sju haven. Vi är riktiga sjöbusar! Därav ska räcka och fasa! Det är posten! Det är herr Zebra, brevbäraren. God dag, mamma hund. Jag har ett vykort till dig här. Tack, tack, herr Zebra. Hej då! Vem är vykortet ifrån, mamma? Det är från kapten Hund! Pappa! Hans långa, fantastiska jorden runtresa är slut och han kommer hem! Åh, vad spännande! Jag undrar när han kommer hem. Skepp ohoj, herr Zebra! Välkommen hem, kapten Hund! Hallå! Pappa! Hasse! Pappa! Hasse! Pappa! Kapten Hund är hemma från de sju haven. Min kapten Hund! Mamma Hund! Min käresta! Hur länge stannar du hemma, pappa? För alltid! Jag har bestämt att du får räcka nu med att resa jorden runt. Jag har sett det mesta och jag har blivit stormrik. Oh! Men blivit fattig igen. Oh! Men så rik en gång till. Ja! Jag älskar att resa. Men det finns något jag verkligen saknar när jag är borta. Vadå, pappa? Mina älsklingar såklart. Ja, nu hänger jag av med min kaptensmössa för gott. Jag ska berätta allt om mina långa resor. Jag har varit borta ett år och en dag. Jag har rest runt hela jorden. Runt precis hela, pappa? Japp. Hur gick det allra längst ner då? Trillade du av? Nej, nej! Jag höll i mig hårt. Wow! Oj, vilket äventyr! Om det var! Och så köpte jag presenter till er allihop. Oh, presenter! Här är en trumma till Hasse från den djupaste djungeln. Jättetack, pappa! Rätta tagen, Hasse! Fast jag kan slå hårdare. Ja, ja, det kanske får räcka med trummor nu, Hasse. Och till alla dina vänner, snäckor från en övergiven ö. Oh. Om man håller dem mot örat kan man höra havet. Ja, jag kan höra havets vågor. Och till min älskling mamma hund, en kista med guld och juveler. Åh, man tackar. Det kan vara bra att ha. Ah, det är ljuvligt att vara hemma. En ny dag randas och kapten hund är uppe tidigt. Pappa, vad gör du för något? Jag kollar vindriktning, Hasse. Varför? Sjömän känner alltid av vinden innan de ger sig av. Men du är ju inte sjöman längre. Just det. Det är jag ju inte. Eller hur? Saknar du havet, pappa? Nej, nej. Jag saknar inte havet. Däremot saknar jag båten. Jag har en båt som farfar hund gjorde åt mig. Jaha! Det är en exakt kopia av min båt. Du kan hjälpa mig att segla den. Ja, men det låter ju kul. Greta och hennes vänner har gått till ankdammen. Skepp ohoj, matroser! Finns det plats för en båt till på de salta vågorna? Ja! Strålande! Hasse, din och min båt behöver en kapten. Den kan inte sköta sig själv. Pappa,
Kan du vara kapten på skutan? Det är jag gärna, grabben. Om du är första styrman. Ja, gärna! Sjösätt båten. Aj, aj, kapten! Vinden är sydvästlig. Havet ligger lugnt och stilla. Mitt senaste äventyr var att segla mitt skepp runt hela jorden. Och mitt nästa äventyr blir att segla vårt skepp rakt över en ankdamm. Kapten Hund älskar att segla över ankdammar. Ja, alla älskar att segla över ankdammar. Pappa Rävs butik. Mamma och pappa Gris har slagit in en present. Åh, en present! Är den till mig eller Georg? Nej, Greta. Det är varken till dig eller Georg. Åh, är det en leksak? Nej, det är en vas i glas. Inte det är en ganska tråkig present. Det är en present för vuxna. Presenten är till mormor och morfar Gris. De ska snart fira sin bröllopsdag. Får jag och Georg köpa en present till dem också? Det var väldigt fint tänkt av dig, Greta. Men presenter kan kosta hemskt mycket pengar. Fast vi har pengar i vår lilla spargris. Greta och Georg har en krona och två knappar att handla för. Okej, då går vi och handlar. Det här är pappa Rävs butik. Goddagens! Och vad får du lov att vara? Jo, det är snart mormor och morfar Gris bröllopsdag. De är båda hemskt gamla, så de ska få en present. I min butik finns precis allting. Ni kommer säkert hitta någonting ni gillar. En stor nalle! Den är ljuvlig! Vad sägs om den här som present? Greta, presenten är inte till dig. Den är till mormor och morfar. Just det. Åh, titta! Skämtänder! Det här är en rolig skämtartikel. Mycket populär. Vad sägs om att köpa tänderna till mormor och morfar? Jag tror mormor och morfar har alla de tänder de behöver, gumman. Tycker mormor och morfar om att pyssla och gräva i trädgården? Ja. Ja, men varför inte ge dem en hink och spade var? Köp en och få en gratis. De har redan spadar och hinkar och grepar och allting sånt. Jaha, du. Jag vet. Morfar älskar att åka ut med sin båt. Ja, men då vet jag. Jag har precis allting en sjöman någonsin skulle kunna önska sig. Så då har du piratskatter? Jag har allting utom just piratskatter. Åh. Tycker mormor och morfar om antikviteter? Vad betyder akviniteter? Antik betyder gammal och ovanlig. Vanligtvis, ja. Men mina saker är splitternya. Den här stolen säljs i paket om 12. Snygg, eller hur? Är den gjord i ek? Ja, den är gjord av äkta plastek. Sitter man bra i den? Man får inte sitta på den. Antika stolar ska man väl inte sitta på. Så, vad gör man då med dem? Man tittar på dem. Det är väl inte särskilt kul, inte ens för en vuxen. Det var inte det lättaste att köpa en present till mormor och morfar. Jag förstår inte. I min butik finns ju precis allting. Det måste finnas någonting du gillar. Absolut. Jag gillar den här nallen. Och jag tror att mormor och morfar kommer gilla den också. Vi köper väl nallen då. Ett mycket gott val. Och vem betalar? En krona och två knappar. Här är din växel. En knapp. Tack för det, pappa Räv. Nu ska Greta och hennes familj ge mormor och morfar deras present. Mormor Gris! Morfar Gris! Hej, mina gullungar. Grattis dag på bröllopsdagen. Åh, ytterligare en glasvas. Det där är en vuxen present. Och därför är den lite tråkig. Den är ljuvlig. Den ska få stå med våra andra glasvaser. Georg och jag har köpt en present också. Hoppas ni gillar den. En teddybjörn till morfar och mig. Jättetack, Greta och Georg. Han är superduktig på att kramas. Har han ett namn? Ja, han heter Teddy Eddie. Och vad tycker Eddie om att äta? Choklad och broccoli. Det är den bästa presenten vi någonsin fått. Jo, men om Eddie ska bo här måste han ha barn att leka med. Vi kan leka med honom, mormor.
Så varje gång ni kommer och hälsar på så kan ni två leka med lilla Eddie. Åh, toppen! Den flygande veterinären! Greta har tagit guldfisken Guldis till veterinären för kontroll. Din fisk är frisk och trivs med sitt liv. Hon är hemskt söt. Vad bra, doktor Hamster! Hallå? Hej, doktor Hamster. Det här är herr Elefant. Pappa Elefant och hans familj är uppe i bergen och vandrar. Vi har hittat en sjuk ödla. Det är en gecko. Edvard kan allt om ödlor. Grabben har huvudet på skaft. Ja, jag kommer direkt. Åh, får vi följa med dit? Såklart. Kom då. Ska vi åka dit i en ambulans? Nej, bergen ligger alldeles för långt bort. Vi ska flyga i mitt flygplan. Åh, flygplan. Georg älskar flygplan. Hoppa ombord. Full fart och så lyft. Jag visste inte att du hade ett eget flygplan, doktor Hamster. Jojomän, den flygande veterinären. Det var för väl. Veterinären kommer. Ge mig lite plats. Här kommer veterinären. Var är den sjuka ödlan? Där är den. Åh, stackars lille krake. Men vad är det för fel med ödlan? Ja, den ligger visst upp och ner. Jag ska ta och vända på den. Så. Och så verkar ödlan vara frisk. Hurra! Åh, får jag ett nödsamtal till? Hallå? Hallå? Morfar Gris här. Morfar Gris är ute på havet i sin båt. Det är Polly. Jag har en sjuk goja. Goja? Ja, jag kommer direkt. Titta, Polly! En flygande veterinär! Men var ska vi landa någonstans? Det är ett sjöflygplan, Greta. Vi kan landa här på vattnet. Wow! Hejsan! Greta! Georg! Hejsan, morfar! Vi flög hit så att Polly ska bli frisk nu. Hur länge har Polly varit sjuk? Ända sedan vi gav oss ut på båtturen. Aha! Då vet jag vad det är för fel med Polly. Hon är sjösjuk. Oh. Kör in Polly till land igen. Ju förr desto bättre. Det ligger en ö där. Jättebra. Bättre Polly? Ja, bättre Polly. Hurra! Och nu är inte Polly en sjuk papegoja längre. Åh, ett nödsamtal till. Hallå? Hallå? Pappa Gris här. Pappa Gris är på sitt kontor. Det sitter ankungar uppe på vårt tak. Ja, jag kommer direkt. Tack snälla att du kom. Ge lite plats. Doktor Hamster är här. Jo, fru Anka la sina ägg uppe på vårt tak. Och nu har ankungarna kläckts fram. Finns det någon som kan göra ett kvackande ljud? Ja! Jag är superbra på att kvacka! Greta, börja kvacka. Sen kommer ungarna att följa dig. Kvack, kvack, kvack! Kvack, kvack, kvack! Led dem bort till dammen, är du snäll, Greta. Okej! Okay. Jag är mamma Anka! Och nu är ankungarna hemma hos sin mamma och pappa. Och allt tack vare mig! Hallå? Är det ytterligare ett nödsamtal? Ja, det är pappa Hamster. Middagen börjar kallna. Hej då! Hej då, doktor Hamster! Tack då! Inga problem! Sånt här tillhör vardagen för en flygande veterinär. Pelle Cowboy! Solen strålar från en blå himmel och Pelle har fått ett nytt indiantält. Här kommer Greta, Georg, Hasse Hund, Lena Lamm och Vera Varg. Hejsan, Pelle! Howdy allihop! Välkomna
kvinnorna till mitt cowboyläger. Jiha! Det är ett tält. Det är ett cowboyläger. Där cowboysarna sover på nätterna. Tänker du sova där nu i natt? Nej. Det kan nog bli lite för läskigt. Men vi kan ju låtsas att det är natt nu. Men det är ju inte natt nu. Låtsas bara att solen är månen. Okej! Pelle, får vi vara cowboys också? Visst, ni kan bli mina ryttare. Är min lilla cowboy hungrig? Ja, om jag är mams. Det är så cowboys snackar. Vill ni cowboys och cowflickor ha någonting att äta också? Ja, gärna! Mams! Så cowboys är alltid läge precis intill sina mammors kök? Nej! Ni måste låtsas att huset inte står där. Det här är Vilda Västern. Vad är det? Jo, Vilda Västern är landet där cowboysen bor. Vad gör cowboys för något? Berättar historier, sjunger sånger och äter bönor. Bönsmörgåsar till allihopa! Hurra! Cowboys älskar smörgås med bönor. Ja, alla älskar smörgås med bönor. Ska vi sjunga en cowboysång? Kan du verkligen en riktig cowboysång? Japp, jag har skrivit den själv och den går så här. För jag är en cowboy med stövlar och hatt, med ett bing och ett bong och ett bo. Bönor bang, bönor bong, bruna bönor binger i bonger i bang. Bönor bang, bönor bong, bruna bönor binger i bonger i bang. Vi drar en historia in i tältet. Jag kan berätta en historia. Ja, det var en läskig. Det var en kall och blåsig natt i Vilda Västern. De vilda djuren var ute och letade efter mat. Letade de efter mat? Mitt i natten? Vissa djur äter faktiskt på natten, Lena. De vilda djuren. Och den modige cowboyen Pelle var helt ensam i sitt tält. Men han kunde inte somna, för någonting fanns utanför tältet. Var det något slags vilt djur? Vad var det? Det måste vara något farligt djur! Det var en liten söt fågel som var nyfiken på Pelles tält. Jag tror att det där var en kungsörn. Det finns örnar i Vilda Västern. Är allting som det ska? Japp, mamsen. Det är slutlekt snart. Men vi har ju inte fått låtsas över natten än. Allihop, tillbaka in i tältet! Godnatt, ryttare! Godnatt, Pelle Cowboyen! Det är skönt att veta att det inte finns några vilda djur där ute. Här finns farliga djur! Ja, det är min pappa. Pappa Varg har kommit för att hämta Vera Varg. Alla föräldrar är här nu för att hämta sina barn. Hej då, cowboy Pelle! Hej då, allihop! Kommer du in nu, Pelle? Jag vill bara låtsas övernatta lite till. Okej. Mamma, får jag komma in nu? Ja, min modige lille cowboy. Även modiga små cowboys tycker om att sova inomhus ibland. God natt, Pelle. God natt, mamsen. Potatisstaden. Greta och hennes familj ska åka till potatisstaden. Vad är potatisstaden för något, mamma? Det är en temapark, Greta, där det inte finns någon gräns för grönsakernas magi. Det låter lite tråkigt. Nej, det är kul! Potatisstaden, här kommer vi! Vi är framme! Familjen parkerar vid ett stort potatisfält. Är det här potatisstaden? Det måste det vara. Och det var tydligen rätt dag att komma. Idag slipper vi köer. Är du säker på att vi har kommit rätt, pappa Gris? Det ser ut att vara en helt vanlig potatisåker. Ursäkta, är det här potatisstaden? Nej, det där är potatisstaden.
Det var inte riktigt som jag hade förväntat mig. Det är fantastiskt! Hur många biljetter? Ja, det får bli 2 vuxna och 2 barn, fru Kanin. Mycket folk, eller hur? Mycket folk? Nej, för att vara på potatisstaden är det här lugnt. Ha det så trevligt nu. Gretas kamrater är också i potatisstaden. Hejsan allihopa! Hejsan Greta! Och här är detektiv Potatis i egen hög person. Välkomna till potatisstaden! Staden där det inte finns någon gräns för grönsakernas magi. Ooh. Se hur grönsakerna gror. Lär er hur de håller oss pigga och friska och ta en tur ut i rymden med vår nya potatisraket! Greta och hennes kamrater ska åka en tur i potatisraketen. Georg vill också åka i potatisraketen. Ska du verkligen åka? Det där är väldigt högt. Pappa Gris är inte förtjust i höjder. Kom igen, pappa Gris! men jag ska inte åka. Georg är för liten för att få åka helt själv. Okej. Okay. Låt det gå fort. Ja, det går jättefort. Nu har Georg ångrat sig. Åh, stackars Georg. Kom till mamma. Jag ska nog gå av jag också. Då är det av. Ha så kul, pappa Gris. Det stannade. Vad skönt att det här var över. Det här var ju superkul! Då får alla kliva ur. Åh, vad kul! Visst var det, pappa? Jo, superkul. Mamma, vad är det? Gå runt och stick ut ditt huvud genom ett hål. Och vad händer nu då? Lena, du har ju blivit en tomat. Titta, jag är en morot. Just det. Och jag är en pumpa. Välkomna till dinosaurieskogen. Här får ni träffa mina dinosaurievänner. Men bli inte rädda, de är inte äkta. Men det är exakt så här de såg ut förut, när de levde på jorden tillsammans. Det gjorde de inte. Va? Triceratopser levde faktiskt under kritaperioden. Stegosaurusen levde under jura. De skulle aldrig ha varit tillsammans. Hur kan du veta sånt? Eller fantastiskt smart. Hur som helst, någon som vill rida på dem. Jag! Ja! Men varför har ni dinosaurier i potatisstaden? För att dinosaurier åt potatis? Nix. Hur som helst, barn älskar ju dinosaurier. Dinosaurier! Kliv fram! Ta en tur i grönsakskarusell-svingoplanet! Ett grönsakskarusell-svingoplan? Jag älskar potatisstaden, för här får man lära sig om olika grönsaker. Och så får man fara runt och runt. Skuggor. Det är en varm och strålande dag. Greta, Georg och Karin Kamin leker grisen i mitten. Fånga Greta! Nu kommer en Karin! Det är Georg som är grisen i mitten. Jaha, Georg försöker visst fånga bollens skugga. Men snälla Georg, det där är inte bollen, det där är bara bollens skugga! Titta! När bollen rör sig, så rör sig skuggan också. Du har en skugga du med, Georg. Nu försöker Georg att komma bort från sin skugga. Man kan inte gå bort från sin skugga. Man måste springa bort från den. Greta försöker springa bort från sin skugga. Åh, den är visst kvar. Hej allesammans. Hejsan Lena. Vi försöker springa bort från våra skuggor. Ingen kan springa bort från sin skugga. Åh. Men det går säkert med en sparkcykel. Lena Lam försöker cykla bort från sin skugga. Så! Men din skugga är fortfarande kvar. Åh! Hej allihopa! Här kommer pappa elefant.
och Emily och Edvard. Hejsan! Vi försöker att komma bort från våra skuggor. Man kan aldrig komma bort från sin skugga. Jag vet! För ingen är tillräckligt snabb. Nej, Lena. Det har inget att göra med hur snabb man är. Ser ni? Skuggan är där under mig hela tiden. Spring fortare! Men även om jag springer fortare så hänger ju skuggan med mig. Pappa, din skugga är för stor. Det är därför det går så sakta. Det beror inte på det. Din skugga, den kommer alltid att vara med dig. Varför? När någonting kommer i vägen för solen, då blir det en skugga. Så här. Jag har den största skuggan. För det är jag som är störst. Och Georgia har de minsta skuggorna. Ja, för vi är de minsta. Du tänker smart, Edvard. Eller fantastisk smart. Vem skugga är det? Det är den största skuggan jag sett. Det måste vara en jätte. Det där är ingen jätte. Skuggan där, den tillhör ett moln. Wow! Vad för slags moln är det? Det är ett stort moln. Det kallas stratocumulusmoln. Ja. Edvard Elefant har huvudet på skaft. Titta! Nu börjar våra skuggor bli längre. Det beror på att solen sakta börjar sjunka på himlen. Det börjar bli kväll. Nu är min skugga borta. Ja, Emily. När solen gått ner så försvinner skuggorna. Greta, Georg, lägg dags. Kommer pappa. Hej då allihopa. Hej då. Dags att krypa till kojs. Jag är lite ledsen för att min skugga är borta nu. Men det ska du inte vara. Elektriskt ljus kan göra skuggor. Så vi kan göra skuggfigurer. Mamma Gris använder sina händer för att göra en skuggfigur. Det är en fågel! Lyssna när den sjunger. Pip, pip, jag är en liten pippi. Min tur! Greta gör en spindel. Och jag heter Herr Åtta Ben. Åh, läskig! Och nu gör Georg en skuggfigur. Vad är det, Georg? Dinosaurie! Georg gör en dinosaurie. Den där var superläskig! Jättebra, Georg! Då var det dags att släcka lampan. Godnatt, Greta. Godnatt, Georg. Godnatt, skuggor. Godnatt, skuggor! Basket! Det är en varm och härlig dag. Greta och hennes vänner leker på skolgården. Jo, barn, idag kommer det en särskild person hit för att lära er att spela basketboll. Hejsan! Pappa, det är inte dags att gå hem än. Det ska komma hit en speciell lärare idag. Men det är jag. Jag ska vara coach. Det man tränar i basket kallas man coach. Det där var läckert, pappa. Greta, kalla mig coach. Okej, pappa coach. Finns det någon här som vet hur man spelar basket? Nej. Det är kul. Man ska springa, studsa med bollen och kasta den i korgen. Wow! Det är lätt som en plätt. Det är inte så lätt som det ser ut. Om man ska spela basket så måste man träna hårt och hålla sig i form. Är du i form, pappa coach? Ja, jag är i superform. Men pappa coach, du har en jättemage. Den här magen är endast muskler. Först ska jag lära er att få bollen härifrån och hit. Det klarar jag lätt. Nej, Hasse. Du får inte använda fötterna. Det är fotboll. Hasse hund tycker om fotboll. När man spelar basket, då studsar man bollen med händerna. Så här. Vem vill testa då? Jag! Lena Lam studsar basketbollen med största varsamhet.
Jättebra, Lena! Kan alla försöka nu? Nu tränar alla barnen på att studsa bollen. Nu ska jag lära er att stöta. Vad är stöta för något? Att stöta, det är att försöka ta bollen från en annan spelare. Så här. Försök ta bollen från mig, Georg. Georg är väldigt bra på att ta bollen. Kasta bollen i korgen nu. Du ska nog bara träna aningen mera, Georg. Vi tar och kör en liten träningsmatch. Dela in er i två lag. Pojkar mot flickor! Flickorna i ett lag och pojkarna i det andra. Men det är inte schysst. Vi är ju små killar i vårt lag. Oroa er inte. Killaget kommer ju ändå att vinna. Ja, vi är ett superlag. Emily Elefant är väldigt duktig på att sträcka sig högt med sin snabel. Emily använder ju sin snabel. Det är ju inte schysst. Tyst, Greta. Hon är med i vårat lag. Just det, då är det helt schysst. Det är ju inte alls schysst. Vi vill att Emily är med i vårt lag. Nej, hon är med i vårt lag. Sluta tjafsa nu. Ni kan vara i samma lag allihop. Okej! Nu är alla barnen med i samma stora lag. Åh, men vilka ska vi spela mot? Tja. Hejsan! Föräldrarna har kommit för att hämta sina barn. Jag vet. Ni kan spela mot de vuxna. Men de är ju större än vi. Ja, men ni har ju fått lära er basketsporten av pappa coach. Japp, vi ställer gärna upp. Då är vi barnlaget. Ja! Och vi är vuxenlaget. Okej! Och jag är rätt bra på cricket. Ja, fast det här är ju basketboll. Man kastar bollen där i korgen. Men man får bara använda sina händer. Eller snabel. Men inte fötterna. Klara, färdiga, gå! Pappa Elefant har bollen. Georg tar bollen. Han passar till Sonja Zebra, som passar Kenneth Kanin. Till Greta, som kastar den i korgen. Ja, då har barnen vunnit! Hurra! Allt tack vare pappa coach! Regniga dörrleken. Idag regnar det, så Greta och Georg måste hålla sig inne. Jag tycker inte om regniga dagar. Jag gillar regndagar, för då blir det lerpölar som man kan hoppa i. Kan vi inte hoppa i lerpölar nu? Greta, vi måste vänta tills det har slutat regna. När kommer det att sluta? Vi kan väl lyssna på väderrapporten. Så här blir väderleken idag. Det kommer att regna hela dagen. Jag vet. Vi kan leka regniga dagarleken. Vad är regniga dagarleken? Jag ska visa er. Om jag tar den här gummiankan och gömmer den så ni kan se den. Tror ni hittar den då? Pappa! Om vi kan se den har du ju inte gömt den. Titta nu. Jag ska lägga ankan här. Bra. Berätta nu vad den är. Där. Ja, just precis. Men det är för enkelt, pappa. Det blir inte lika lätt hela tiden, Greta. Vem av er vill börja? Lek, så kan Georg få börja. Okej, då får ni vänta här. Nu lägger pappa gris ankan någonstans. Och sen får vi se om Georg kan hitta den. Ankan finns någonstans i ert sovrum. Georg letar efter gummiankan. Men den var inte så lätt att hitta. Åh. Georg, man kan ju se den. Använd bara dina ögon. Georg använder verkligen sina ögon för att hitta gummiankan. Nu börjar det värmas. Kallare. Varmare. Georg har hittat gummiankan. Hurra! Hurra! Själv såg jag den direkt. Den här leken är för enkel. Okej, Gretas tur. Den här gången ska jag gömma ankan. Nu lägger mamma gris ankan någonstans och får sen se om Greta kan hitta den. Jag kommer att hitta den direkt på stört. Färdig! Gummiankan är någonstans här i köket. Nu kommer jag att hitta dig, gummiankis. Jag vet var du är.
Gummiankan var inte i diskhon. Jag vet! Du gömmer det där under bordet! Gummiankan är inte under bordet. Ge mig lite hjälp, snälla! Den sitter hos någonting annat som är gult. Någonting gult som finns i det här köket. Bananer! Där är du! Greta har hittat gummiankan. Den låg i fruktskålen. Hurra! Duktig tjej! Jag vill lika ringa dörrleken en gång till! Okej, den här gången får ni båda leta efter ankan. Pappa Gris lägger ankan någonstans och får sen se om Greta och Georg kan hitta den. Färdig! Jag är i vardagsrummet! Finns den där i soffan? Nej! Finns den på TV-apparaten? Nej! Den finns ju inte någonstans. Kanske en ledtråd. Den sitter på någonting jättestort och väldigt klokt. Och väldigt stiligt. Pappa! Den sitter på ditt huvud! Det var det bästa gömstället av alla! Åh, det har slutat regna. Då kan vi väl leka ute? Men jag vill leka regna dagleken en gång till. Jag tror faktiskt du kommer att tycka om den här regna dagleken ännu mer. Men vad är det för lek? Ge mig en ledtråd! Nu ska vi hitta en mäktig lerpöl! Jag har hittat den! Är det här leken? Den här leken handlar inte bara om att hitta något, Greta. Vad ska man göra med en stor lerpöl? Hoppa upp och ner! Man hoppar upp och ner i stora lerpölar! Jag älskar ringa dörrlekar. Och särskilt de lekarna där man hoppar upp och ner i stora lerpölar.